morgon på er alla glada och välkomna till det sista avsnittet av Slumpen avgör. Ja, nu ser ni att jag har gjort verandan större. För jag ville ha en veranda på baksidan också. Och så slumpade jag. Och jag fick 16 stycken objekt på baksidan här. Så nu håller vi räkningen, gott folk. En, två. De där sofforna kommer från årstider. De är så snygga. Och nu måste vi ha ett bord i mitten. Tre. Hålla räkningen till 16 ska väl inte vara så svårt, tänkte jag. Så vi håller reda på det tillsammans. Så några solstolar. 1, 2, 3, 4, 5. Nu har vi 5 objekt av 16 på den här verandan. 5, 5, 5. Låter som jag ska gå till affären när jag ska handla mer än 3 saker. Då upprepar jag allting för mig flera gånger. 6, 7. Nu har vi 7 stycken objekt med 2 bikuper också för färsk honung. Det är inte att förakta. Vi ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 med en cykel, 9 med en till cykel. Vi ser vad mer är det. Jag vet att vi sätter en sån där liten toddlerpool. Japp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det blir väl alla tiders. 10. Ja, jag vill ha någon lite mer schafflung på den där. Schafflung är det ens ett ord. Ja, 11, 12. Men nu måste vi flytta på stolarna lite, tror jag. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nej, men det var ju 17 jag skulle ha här. Förlåt mig, 17 skulle vi ha. För nu sätter vi upp, eller var det 16? Ja. Jag slumpade och byggde igår så jag har nästan glömt. Vi ska se om... Nej, just det, jag tar bort en cykel här. För nu blir det en för många, ser ni. Så då delitar jag en cykel. Så det var 16. Ja, just det. Det var det ju. 16. För att det är konstiga, hörni. Nu när jag ska slumpa fram numret till trädgården så får jag samma nummer igen. 16. Och det är fast jag slumpade nu på morgonen. För den här lilla trädgården, den har jag byggt i en väldigt, väldigt enkel trädgård. Med tanke på att det ska vara 16 objekt på både bak- och framsida av den här trädgården. Så det blir inte många saker. Nu har vi 1, 2. Jag tänker inte räkna den där stigen som jag drog upp där. 2, 3, 4. Nu får vi flytta på brevlådan, annars går det inte att komma fram till den. 4. Här märker man att de är lite olika stora sidorna, men det är bara för att man ska kunna gå runt där ju. 1, 2, 3, 4, 5. Och så tar jag de där fina blommorna som är blåa och sätter vid trädets rot. Och då blir det 6 stycken saker. Ska vi se, så vill jag ha ett gulligt litet fågelbad, lite fontänliknande. Som man kan sitta på en bänk och titta på. I solnedgången eller något, eller soluppgången för den delen också. Ifall man sitter och dricker sin tekopp där på morgonen, i sommaren. På sommaren menar jag, det är i sommaren. 7. Ja, nu fortsätter jag kolla om jag ser någon sötare liten fontän där. 7, och så ska jag hitta en bänk. Och då får det bli samma som står på altanen. Och då blir det 8. Så, nu ska jag inte ha något mer där. Det är 8. Och då har vi ju liksom, ja, 8 här bak också då. Det blir lite rättvist. Men jag vill ju att det ska finnas något mer än bara en sån där liten bebispool. Jag vill ju ha... Så jag är så dålig på att dra upp poler, känner jag. Men den där är ju pytteliten. Men vi får fixa det. Nu har vi en. Och så behöver vi ha en kant på polen. 2. Så behöver vi ha en
stege när vi har rättat till den, för nu såg det så snett ut. Nu har vi gjort två. Kom igen, en liten stege. Tre. Då har vi fem saker kvar då. Som vi kan ta. Nu är jag tvungen att springa tillbaka dit och räkna igen. Ska vi sätta en trappa på det här hållet och så sätter vi... Nej, vi sätter inte polen borta vid bina. Nej, det gör vi inte. Vi får sätta trappen här. Ja, då har vi en, två, tre, fyra. Fyra objekt på baksidan nu. Den där trappan ska inte vara så där. Den ska gå intakt. Nu har vi då fyra. En, två, tre, fyra objekt. Ja, nu räknade jag igen. Ni ser hur fort det går för mig. Mitt minne är typ, det är bra men kort, extremt kort. 1, 2, 3, 4, 5. Nu har jag bara möjlighet att sätta dit tre saker till. En sån där söt liten floaty grej som man kan sitta på. Det får det bli. Och nu har jag bara två saker kvar då, som jag får använda. Då tar jag och kopierar det där trädet där tycker jag. Och så är det bara en sak till. En liten solstol. Ja. Nu blir det inte mer, för ja, det går inte. Jag har inga fler saker kvar. Så nu tycker jag att vi tar ett djupt andetag. Och så tar vi och bjuder in familjen. Mamma, pappa, tonårsdotter och son. Anna och Dave heter barnen. Och Melvin heter de i efternamn. Och nu kommer jag knappt ihåg vad mamman och pappan hette. Nej, det gör jag inte. Men Anna och Dave, det heter barnen i alla fall. Och här flyttar de in på en regnig dag. Och lilla Dave, han är på väg in på en gång. För vem vill vara ute i det här regnet? Men stora syster, hon bestämmer sig raskt för att hon ska gå och bada i poolen trots att det regnar. Ja, man brukar ju säga att vattnet i sjöarna blir ju varmare när det regnar ute. Men nu ska vi se, gott folk, hur det ser ut när man tar stillbilder på hela det här bygget. För nu går vi nerifrån och upp, eller utifrån och in. Ja, först är det utifrån och in, och nerifrån och upp. Och sen lite utifrån igen. Ja, så nu sätter jag på lite musik och tackar er som har tittat på de här små videorna jag gjorde. Så sköt nu om er och ha en fantastisk start på en ny vecka. Tack och hej ifrån mig! Thank you.